Prisma kallar jag en teknologiplattform och ett experimenthotell. Vi har träffat Anna Karlsson. Anna jobbar på Rymdbolaget med mjukvaruutveckling och är bland annat ansvarig för arbetet i Prismas kontrollrum. Just nu är vi vad vi kallar för kontrollrummet. Det har tidigare varit något vi kallar för checkoutrummet där vi testar satelliterna. Men efter att vi skjuter upp dem i rymden så kommer vi sitta här och styra satelliterna härifrån och kommunicera all kommunikation med satelliterna härifrån. Här kommer vi att ha alla experter som kan finnas som måste finnas tillgängliga utifall att någonting inträffar och någonting går fel. Och sen så kommer våra operatörer som ska kommunicera med satelliten att befinna sig här. Och sen så jag kommer att mest se till att allting rullar på. Vi räknar med och vi hoppas på att vi ska få kontakt med satelliten cirka 74 minuter efter separationen. Så lite drygt 1,5 timme efter att vi har skjutit upp satelliten. Vi gör inte så mycket med satelliten härifrån utan satelliten ska sköta sig själv väldigt mycket. Men eftersom det är mycket som ska ske så sitter vi och monitorerar och ser att allting går rätt till. Vi ska se till att alla enheter på satelliten får ström som det ska, att solpanelerna fäller ut sig, att hela satelliten vänder sig mot solen. I det här skedet så sitter ju satelliterna ihop som en enhet. Och då ska vi se till då att allt kommunicerar som det ska och allting automatiskt vänder sig och att vi har kontakt från marken. Den finns uppe i Kiruna så har vi någonting vi kallar för berget. Och där sitter de och styr våra antenner uppe på S-range. Den sänds upp ifrån Ryssland, precis. Och sen så sitter antennen i Kiruna och då kommer satelliterna så småningom passera över S-range. Och sen så för vi ner data hit och kan skicka kommandon ända härifrån via Kiruna upp till satelliten.